vilken underbar dag för lite lakfiske. Klockan är runt 3 på eftermiddagen. Jag och Anton Bengtsson är ute för att köra ett kort pass efter laka. Vi är ute på Vänern här, storlakarnas kungarike. Och vi har tänkt att visa lite metoder och sådär, lite tips och tricks och knep. Vad man kan tänka på när man är ute och fiskar lake. Nu kör vi igång. Nu har vi tacklat färdigt allting. Betet är nere vid botten och fiskar. Det är het tid för lake just nu. Solen är på väg ner. Ja, förhållandena är de rätta. Och det känns hett. Vi fiskar precis över botten med betet. Och tanken är då att när man sänker ner betet så sänker man ner sänket till botten så att linan slakar. Sedan spänner man upp linan och vevar upp kanske en halv meter eller någonting. Så att betet hänger ett par decimeter av botten och flaxar lite så här och blänket även får lite liv i sig så att det ska locka lite extra helt enkelt. Vi kör med en multiplikatorrulle till det här fisket. Den är frikopplad för tillfället ifall man inte skulle vara nära spöet för tillfället eller någonting och en stor lake skulle hugga och dra ut lite lin och så är det en bra idé att ha det. Men gärna så ska man göra mottag så snabbt som möjligt. Och när det kommer till indikatorn då, så använder jag en väldigt stor och tydlig indikator så att det ska synas tydligt. Så fort någonting är på nafsar eller vad som helst, även en liten bjällra som ska indikera det. När det blir mörkt kan man även sätta fast en lysstav här på bjällran som ger lite extra ljus och sådär. Annars så... får man försöka hålla hålorna så rena som möjligt från is och så att laken inte känner motstånd eller så lite motstånd som möjligt när den hugger. Och när hugget väl kommer då, så i början brukar det vara ganska försiktigt. Det brukar mest tynga på lite så här och så. Sen när fisken väl bestämmer sig för att ta, då tar den ofta betet, suger in det, tar ett par simtag och ja, löser då ut. Och då ska man gärna vara så snabbt som möjligt fram till spöet. Ta loss limklämman och ja, slå av frikopplingen, spänna upp linan och göra ett snabbt mottugg. Det är inte någon stor idé att känna på linan eller någonting med tanke på att när laken väl tar ett bete så väljer den ofta att svälja så fort som möjligt. Så ju snabbare man kan göra mottugg ju bättre är det. Och ja, gör ett bestämt mottugg och sätt gärna så mycket press som möjligt på fisken så att du får upp den bit från botten och så inte riskerar att den går fast när jag stockar eller någonting. Härligt! Ja. Ja, det där är ditt BB! Ja, fy fan! Det där är ditt BB! Vilken jävla låke! Fy fan! BB! Åh, vad gud! Det här är riktigt stor. Åh jävlar! Vilken lake! Det där är en 4,5. Lys med pannlampa. Så se. En 4,5, det där är en regga i alla fall. Ja, det här är en 4,5, det är det. Lys går med lampan. Ja, jag lyser.
Åh, vad gött. Åh, fy fan. Åh, vad härligt. Nu är solen nästan nere under horisonten här och lakarna börjar bli piggare och piggare för varje minut, känns som. Jag sitter här med min tafs som är agnad med sill för tillfället. Ja, har legat fryst ett tag så den luktar väldigt, väldigt mycket. Och ja, enligt mig så är det ett ultimat bete för den tröga vinterlaken. En kort nylontafs. Ja, 0,50 lagom diameter på tafsmaterialet. Och så har vi även ett litet blänke här som hänger och flaxar så här i vattnet. För att, ja, en liten, liksom, ett litet lockbete helt enkelt som kanske kan dra till sig några extra lakar, förhoppningsvis. Sen har vi ett 10 grams sänke, är lagom, så att det tynger inte ner allt för mycket, så att ändå betet kanske kan ligga och röra sig lite i vattnet ifall det skulle vara lite under vattenströmmar eller så. Och sen pärlar för att skydda knuten. Ja, och så använder vi även ett beteslås här i ändan av linan som man kan byta tafs väldigt smidigt, med tanke på att vi även fiskar mycket gädda. Så känner vi att det, att hålla på och knyta om och hålla på så, det kräver ganska mycket av en fiskare under en dag. Så då tycker jag det är lättare att bara kunna haka loss en tafs och ett tackel och sen haka på det andra. Och vilket i det här fallet är gäddtafsar då. Så då bara jag plockar upp en gäddtafs här. Och med tanke på att det är exakt samma blyning som under lakefisket så underlättar det väldigt mycket med det här beteslåset. Då det bara är att trä på. Ja, när man är lite kall om händerna så här så kan det vara lite knepigt och tricks och grejer. Men jag kan lova att det är mycket lättare än att hålla på och knyta nya knutar och om igen och sådär. Så nu har vi istället en gäddtafs på. Men i det här fallet så har vi fiskat gädda tidigare på dagen. Och det är dags att tackla om till lake. Men en väldigt smart lösning med beteslås. Tänkte jag berätta lite om fisketider och hantering av laken och sånt. Och, ja, när det kommer till tid på dygnet så är det ju lite allmänt känt sådär att lakarna nappar som bäst när det är mörkt. Jag vet, alltså, jag tror ändå att det är lite en skröna, för att jag har hört folk som har fiskat väldigt framgångsrikt under, mitt på ljusa dagen helt enkelt. Så det är nog liksom det att folk har fått för sig det, att det nappar mycket bättre när det är mörkt, och därför fiskar folk endast när det är mörkt. Men jag tycker att man borde åtminstone vara ute innan solen går ner, innan skymningen, så att man har ute grejerna när det börjar på bli mörkt och ja, får testat på lite. Och ja, jag kan ju säga av egna erfarenheter att fiske efter 10-11 på kvällen har aldrig riktigt genererat några större huggperioder eller någonting sånt, utan bara några enstaka ströfiskar. Så ja, mellan nu på vintern så här skulle jag säga mellan 4 och ja, 9 på kvällen är väl en bra riktlinje för att ha bra chans på att fånga lake på pimpel och ismete.
Ja, och sen när det kommer till etik och sånt, så det är väldigt, väldigt kallt vissa kvällar. Och speciellt så här i januari, februari, så är det tar hårt på fisken att plocka upp dem ovanför isen. Och med tanke på att laken är en rödlistad art, så tycker jag ändå att man borde tänka till lite extra innan man bara slänger upp fisken i snön eller gör någonting sånt. Och inte bara tar hem flera matfiskar varje kväll, för det är trots allt en väldigt genuin svensk fisk som vi borde värna om, som har en viktig del i ekosystemet. Ja, så när laken väl hugger och du lyckas få upp den till hålet, så tycker jag absolut att man ska använda en avkrokningsmatta. I dagens läge så är det väldigt många som äger en avkrokningsmatta, speciellt gäddfiskare och karpfiskare och så, som är väldigt måna om att deras troféfiskar ska ta så lite skada som möjligt under fångsttillfället. Och det är ju väldigt viktigt, så då tycker jag att om man ändå har en avkrokningsmatta så tycker jag absolut att man ska ta med den när man även är ute och fiskar lake. Så här har jag en rund eller oval formad avkrokningsmatta, väldigt bra värderad och så. Mest utformad för karp och sutarfiske och ja, något mindre arter. Så ja, använder den på samma sätt som vi allt annat fiske helt enkelt. Så innan du får upp laken, gör i ordning mattan, ha den helt redo innan laken upp till hålet. Och sen så blöter du ner den så här, skvätter vatten på den så att den är fuktig, så att inte fiskens slemskikt ska riskera att ta någon skada. Det är klart, när det är kallt så här så finns det risk att även det här vattnet blir riktigt kallt. Men försök bevara avkrokningsmattan på ett varmt ställe så att vadderingen håller sig hyfsat varm när du inte använder den. Och så vecklar ni ut den, slänger vatten på den, plockar upp laken ur hålet, lägger den här och krokar av den väldigt snabbt med en bra avbitartång, eller med en bra tång. Sen kan man ju ta vikt och längd och så och göra som man vill, ta någon snabb bild och försöka sköta allting så snabbt som möjligt. Just den här mattan går även att fälla ihop på det här sättet och har två handtag så här, så när man ändå har laken liggandes på mattan så kan man bara hänga upp den i en våg så här. Eller i det här fallet på det här sättet då. Ta en snabb vikt, ner med laken på marken igen, ta en snabb bild och release den snabbt. Och sen, då kan man med gott samvete lita på att laken kan ha ett vidare bra liv efter det där. Och sen är det även väldigt viktigt att ha ett lagom stort hål också. Och i det här fallet så använder vi då ett 200 mm borr. Och det tycker jag, det ska man minst ha egentligen till lakefisken, med tanke på att laken är en fisk som vrider sig väldigt mycket och väldigt stark är den just i stjärtpartiet. Så när man väl får upp den till hålet så finns det en risk att den tar spjärn mot iskanten. Och då är det väldigt stor fördel att ha ett stort hål. Så ja, minst 200 mm som hål som man fiskar i. Ja, så är man väl förberedd på det här sättet så är det bara att ge sig ut och leta efter laken helt enkelt och testa runt lite.